Välkomna alla HIF-are. Vi är på väg till Örebro där matchen väntar. Örebro mot HIF. Det är HIF Media. Spil är precis just nu. Och förare är Jocke. Tja, läget. Hoppas allt är bra med er. Och kameraman just nu är Tuan. Jag heter Dag Erik och tillsammans ska vi bevaka matchen Örebro så gott vi kan. Vi ska även försöka få resandet. Vi ska sätta det lite i fokus. Vad vi gör under tiden. Och ja, vi har bland annat stopp i Gränna, Vadstena, Motala på vägen. Och vi får se vad det blir av det.